Tja, jag heter Max. Jag är 23 år. Jag är 23 år och jag är fotbollsspelare. Jag bor i Las Vegas och jag är miljonär. Och jag har en hund som är en blodhund. Och han heter Sparky. Tack för att ni lyssnade. Jag heter Max Östman och det här var min fantastiska historia.